sakta. Fort som på. Ja, det. Då är det 8 skruv. Där kan det ju inte vara. Jo. Åh, hej! Häng upp den nu. Vänta. Jag måste ju örna nu. Jag vet inte vad mitten är nu. Det blir bra. Ta de där plastpropparna bara. Ja, men vi ska sätta in spärrar först så inte man välter ner tvn. Där. Där.